Menace au Poseid. Vem är, vars är Ville, vars är du? Lugn, vänta, jag kommer. Ser du dem? Jag är ju jävla där. Men sluta spela då, jävla mongo. Ja, då går vi. Ja, den börjar gott. Ville, jag skjuter dig. En sträng till och jag skjuter skallen av dig. Dröj inte en sträng till. Man, spring fortare. Du Rasmus, går du igenom det hålen, den glipan där? Han är för tjock. Tack. Men ja, nej, skjut inte med. Men jag är också för tjock för den där lilla glipan. Du vet, det här är jävla ett hett maskorn. Spring för livet för fan. Du där är ju tanken för fan. Men vars? Jävla stoppar sig han. Hur har ni? Han spränger! Han kommer ju! Han svänger in här! Spräng! In! In! Åh, jag blir irriterad. Aj, fan! Tänk på dig! Spräng på det här! Ville! Nu är det läge för lite gitarr, tycker jag. Ville! Jävlar vad cool han ser ut. Länger på han. Och så lite musik på det. Men du skulle ju tömma om du inte vill ha. Men Ville, kan du hålla käften med din gitarr? Men Ville, håll käft. Din gitarr är väldigt jobbig. Jag råkar hoppa ur. Kan någon komma och hämta mig? Jag är wounded. Nej. Och det dog jag. Ja, vapen. Nej. För det finns väl inte fallskärm i det hela. Fuck, jag är wounded där nere. Ja, yes. Ville, vad är du? Jag ska ner. Jag tror jag får hem. Make a move. Jag tycker om att ha organiserade lådor om du undrar. Det hör han inte. Det är någonting som låter i bakgrunden. Det är någonting som låter i bakgrunden. Men tyst! Okej. Okay. Snart skjuter jag dig fan. Utanför stängseln du kommer in. Ja, var är han? Jag ser dig, Ville. Jag ser dig med din gitarr. Du står på henne. Spela dig för följt det. Alltså, Ville, sluta. Någon här! Han kör ut nu! Spring! Någon här! Var är ni? Var är ni? Sitt bak i någon låda. Nej, jag dog! Och jag har ett jävla salt rifle, ska skriva hål! Fem stycken! Hallå, de är typ fem stycken! Ja, jag vet. Det var så många. Jag spånade i fel slipperväg. Jag och. Nej, gjorde jag inte. Pick-up på den. Shit, vad rädd jag blev. Uff. Är du kvar där? Ja! What the fuck? Men han åker... Vad vet du att de kan komma vid? Hallå, Rasmus! Ja. Är du i vårt hus? Ja. Jag vill unauthorize på boxen, sen kan jag TPD där. Så. Ville, kom. Du, här fanns high quality och body. Åh, det är ett hål här! Kom hit! En gruva typ. Det är det visst. 23 gunpowder! Det går inte du är rätt att raida han, men han har ingen grej så här. Jo, han har ju galler. Ja, men det är det enda. Så, jag placerar mitt sprängämne här nu. Ja, placerar ditt spräng. Kasta inte igenom han! Snälla säg att han sprängs. Alltså, jo, tack!
Går du fram och tittar vad som händer med han? Nej. Ja, men jag går och tar en paus här. Oh my god! Jävlar! Oh shit! Men vad fan? Han tog inte mycket den där. Hur många har du? Spring! Var det en C4? Ja. Fuck, 57 liv! Det var sjukt sönder han. Du skämtar. Har du någon till? Nej. Får du låsa rummet och så får du tjuvspela. Ja. Så att du går och lägg dig. Pappa, jag går och lägga mig nu, ja. Åh, oh, gå och lägg dig då. Pappa, nu ligger jag och sover här. Du får lov att pika. Men håll käft, lille. Annars är jag inte fast. Det kan ta ett tag. Den gav av. Du, gå och tända den igen. Ja, men, ja. Men vad fan? Ja. Gå ut fram, Ville. Jo, jag vill gå fram. Aj, fan. Det där har gjort skitont. Oh my god, vi är inne. Det är nu det kommer en till dörr. Nej! Isak! Alltså hur går det för er? Jag måste äta choklad, jag har lite liv. Hur gör man? Ja, ni är ju för dåliga ni. Gör två stycken ifall vi har råd. Och där! Här är några här! Gå ner Isak i trappan! Jag dog! Fitta! Såg du var som var? Nej! Hej kört. Men då går jag nu. Du kan ju ta mina vapen och ta mig.